Tack gode gud för den nya stormappen, säger man. När man kan söka på skiten istället för att hålla på och klicka runt och... Återkommer strax. Aj, som fan vad jag slog mig. Fan, hur kör ni egentligen? Vad sa vi? Skulle det bli en varm eller kall planet nu då? Ja, det är varm. Varm planet. Det är ungefär 160 grader som mest här. Ja, men det är det lagom. Är det den stora apelsinen vi är på väg mot? Ja. Gött. Håll koll på höjden bara, för det går väldigt snabbt att bränna rakt ner i backen. Innan man märker. Jag har gjort det ena. Går det bra att pinga också, för då ser du om marken dyker upp snabbare och snabbare emot den. Är det Open Exterior jag ska trycka på? Ja. Ja. Gör vi det? Vad ska jag? Somebody come and get me fast, because I forgot to put my helmet on. I have 20 seconds left. Redder? Yeah. Okay. 12 seconds. 9 seconds. That's... I just got 34 more seconds. Try to open the door. Okej. Okay. Yes, ska jag ta den där eller? Bilen? Ja. Use the F key. 15 seconds. Ah! Why does it open close? Ja, boys. Have fun. Oh! That's better. Yeah. Okay. You should get out of there and put your helmet on. I think I'm going to get out fast as shit. Jag råkade putta i en grot, sorry. Okay, maybe if we do a reboot. Det strafar också baklänges. Point one SEU. So there is bigger out there. But these usually are higher concentrations. Just make sure you guys are not sitting right next to each other in case one of you has an accident. That's pretty difficult. Yeah, but I've seen it happen. Ska säga jag fick lite problem med boxen i fronten. På stämmen. Jag är inte i pilotsätet längre. Okej. Okay. Det är nog ganska bra idé när vi landade så här att ha strömmen på och låta sköldarna stå på. Ja, stäng av motorn och ha sköldarna på. Ja, stäng inte av strömmen. Okej. Okay. Okej, Dark Mermaid, where are you right now? On the ship. On the ship? Yep. Great. Boxen med Novikovs dräkterna försvann. Jag vet inte var den är. Jag har stängt av bilen här om någon som suger in. Ja, och nu ska jag köra in den då. Det är lättare om man står i linje med eller utrymmet eller. Pappa med kniven ska vara 45 meter. Okay, var det Lose My Mind som hade hittat något? Ja, 4 stycken 800 kilos. Men jag kan inte retracta heller. Varför? Close. Det får landa på den.
Jag får inte upp hissen. Vissa får jag upp, vissa inte. Den funkar. Det här verkar inte funka. Den går att stänga. Tvåan verkar inte gå att stänga nu. Ja, skitsamma. Det är snyggt. Kan vi titta ut i alla fall? Men där! Vad ska jag säga? De är där! Där ja! Nu är jag helt full. Men Taros, du menar att man egentligen skulle man kunna lyfta hela jävla den här bilen med en vanlig sån tracker beam då? Jag kan också hoppa. Man kan, ja, den bara ha lite mindre kraft. Ja, okej. Okay. Vad fin. Nu är den fin. Nu är den jävla fickparkerad. Ja, den blir nog svårt. Då kan vi fan få in två sådana bilar jämt varandra. Och jävlar vad dum jag var. Jag gick ut på kanten i Storbjörn. Ja. Men vad fan gjorde du? Jag gick för nära kant. Stopp. Sväng runt. You are incapacitated. Vi måste rädda Basse. Wow. Ska jag ta det med ambulansen då? Aj. Ja, du kan nog ta honom med ambulansen. Han är fortfarande vid liv. Ja, en timme och 29 minuter till. Vet du. Jag gjorde Basse sällskap. Gjorde du samma grej? Jag skulle titta på utsikten och sen hörde jag, gå inte ut, och då flög jag iväg. Ja, nej, men hörni, lycka till. Och passa på att ta ut skeppet igen. Nej, du ser ju hur mycket jag spelar det här spelet. Jag hade ingen aning att det inte funkar. Nej, så har du det. Ha det. Du blir ju räddad nu i alla fall. Det är ju lite medical spel också. Det blir ju roligt. Ja, hade inte jag haft tillgång till medicinsk expertis här, så hade det inte blivit någon mining. Han har ju... Benen är ju brutna. Ja, ligga i sängen där. Ja, ska bara stänga dörren. Okej, jag ska ligga i sängen där. Vad händer då? Vill jag heala då? Ja, du kan heala dig. Du får använda skärmen där då. Medical care. Regeneration. Medical care. Medical care. Åh, coolt. Yes, så får du välja där. Treatment. Så får du ta och klicka i båda i dina ben. Och så perform treatment. Yes. Alltså, fy fan vad coolt. Det här, jag visste inte om att det fungerar så här. Så, då ska du inte ha några brutna ben längre. Fy fan, sån här sjukvård skulle vi ha i Sverige. Ja, det vore något. Vad bra. Varför ligger en död person här? Jaha, var det pappa med kniven? Hela honom, det gick inget bra. Ja, det ser ut som att han ligger väldigt konstigt här på marken. Ja, lite svinn får man räkna med. Släpper du ut mig lusman? Det skulle man ju testa med. Ja. Du kan backa in mot den så hoppar jag in på den direkt. Ja, lite häftigt helt snart här. Sent nu så får säga. Vänster eller höger spelar ingen roll. Ja, det blir bra. Och topp. Och hepp, klart. Tack. Ska vi öppna dörrar? Nu är private property. Spännande. Ska jag öppna dörrar och sånt där då? Mm, kommer ut. Helvete också, vi kan inte deploya den här. Jo då, den går ner. Vad tålamod, vet du?